Jaha, jag kan börja med att berätta att jag blev tillfrågad om att ställa upp och hjälpa till som tränare med de här 08:orna som vi kallar dem. Och min bakgrund är ju det att jag heter Lasse Bagge och har varit tränare och intresserad av fotboll hela mitt liv, kan man säga. Två kurser har jag gått som var det här eller som var den tiden, det var på 70-talet så hade Finland bollförbund ordnat dem, och den tiden så var det den tredje kursen ännu, för att man skulle ha gått igenom alla kurser, men det blev aldrig gjort. Och sen dess har jag tränat i division 3-lag bland annat i 5-6 olika klubbar. Men det så fick mitt intresse att ställa upp här nu, så var ju att jag blev mycket tillfrågad av föräldrar bland annat till de här juniorerna, och tänkte att jag ska börja hoppa med och ställa mig till förfogande med Johannes och Simon som hade startat det här redan tidigare en par år före mig. Så nu är vi tre som drar på det här, Lasse, och jag skulle säga så här, det här ger mera än att vara tränare på division 3-nivå. Ja, jag och Simon blev tillfrågade för ungefär 3 år sedan, lite längre, ifall vi vill dra igång hela juniorverksamheten igen, eftersom att det finns inte andra juniorlag eller Petalox damlag i slutet nu förra året, och så egentligen bara hej och här är laget som finns. Så nu behövs det dra igång lite juniorverksamhet för att jag ska hålla igång hela firman och allting nu. Här nu kommer jag gott spelare, men nu har vi nog ett bra chock som allihopa är riktigt intresserade av och går framåt. Ja, det som är det fina med det här är att vi är tre stycken, att vi kan dela upp de här uppgifterna under träningar, och så kan vi gå mycket mer som individuellt med de här pojkarna och lära dem. Vi har, jag tror inte det finns många lag i de här tränarna i de här unga åldrarna som har det så bra förspänt som Petalax IK har med de här juniorerna, och det är nog jättebra. Och nu går det framåt, vi har gått jättemycket framåt redan. Ska hoppas det fortsätter. Kom hit alla, lämna bollarna. Eller ni kan ta en boll var förresten. Ta en boll var. På den där kalklinjen, alla breder ut sig på den här kalklinjen. Men är det våra boll? Egen boll. Alla tar en egen boll. Men är det min boll? Hugo, spring efter en boll. Så börjar vi för bollen, sakta i fötterna hit mot oss. Kom bara. Sakta mat. Nå bråttom. Håll alla samma avstånd ungefär. Sakta mat bara. Kom bara, kall på tåna. Till exempel idag nu, vi tränar 1 timme och 15 minuter. 2 gånger i veckan. Och idag bland annat så börjar vi med en uppvärmning, cirka 10 minuter. Och så kör vi olika sådana, vad ska vi kalla det, teknikträningar och rörelsemönster och mycket, mycket har att göra med att den där koordinatförmågan med de här ungdomarna, de växer och det blir mycket i form av, man kan säga nästan gymnastiska rörelser också. Och sen den där grundtekniken liksom att behärska en boll. I stort blir det kanske en halvtimme. Ja, en halvtimme, och så kör vi sista halvtimmen brukar vi då låta pojkarna spela och ha roligt. Och det är ju på det viset de lär sig fotboll då de får ha roligt. Så idag är det ett sånt program. Lite stafett kanske också. Så vi får det där tävlingsmomentet igång. Så idag kör vi på det viset. Och så tar vi lite planka. Jo, ja, upp med rumpan. Upp med rumpan, Santu. Ja, bra, Edvin. Upp med rumpan. Karl, upp med rumpan. Inte nå fuskas. Inte så det högt. Han ska vara ungefär där. Där ska du stanna. Håll han till det. Ännu en 20 sekunder måste ni orka. Vad är det med den här toffan nu?
Upp med rumpan, så. Det är bra. Och så tar ni en kamrat som är ungefär lika stor som ni är själv. Bara riktigt ner. Och så går vi sakta ner och sitter. Va? Vad sa du? Loffa får göra eget på det han inte hade någon kompis för. Han stiger upp och hoppar likadant. Och sen hör ni på mig nu igen, pojka. Minns ni hur vi ska göra det här? Man ska tynga båda två ryggarna mot varandra och så börjar ni skuffa med fötterna. Okej, räkna till tre. 1, 2, 3, nu börjar ni. Kom upp bara. Se bara Linus ta på nytt. Jag kan inte dra. Sitt ner alla på nytt, pojka. Och så räknar ni sinsemellan till tre och så. Och säga hepp. 3, hepp! Seba, tryck bakåt. Tryck bakåt. Bra, det är bra. Det är bra, pojkar. Kör på, Santo bara. Kör på, ingen panik. Bra, pojkar. Kom ända till Sebastian här. Och stanna. Bra. Och stanna, Santo. Kör, Sebastian, du får fast Vilma snart. Och Hugo sen, och Hugo. Och kör på, Hugo. Kör på. Nu ska få fast det. Jobba. Få fart och si upp. Bra, Hugo. Det är bra, Toffa. Ända dit till Edvin. Ända till Edvin, Hugo. Hugo, för på. Byt sida. Kör på, Tobbe. Kom bara på mål, Tobbe. Arvid rös. Stanna där, stansa det. Tobbe, gå dit tillbaka var du var pass. Så där. Arvid var först så här. Stod han först. Men så såg han att it kan han stå bakom Simon, utan han rörde strikt i trätt och kom hit. Då skulle du ha borde se därifrån var Arvid va? Förstår du? Men bra, vi kör vidare. Okej, gänget där, byt platser. Kom bara Hugo. Kom bara Karl. Karl eller vem är det? Blipp, nu tar vi. Sen då man börjar, vet ni? Du springer jättefrasken. Ja! Mm. Ja, kämpi! Ja! Ja! Jag hör så dåligt! Ja! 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 Sätt igång! Sätt bollen och rota. Sådär! Nej! Bara, sätt på det röda så du syns. Mål! Röda leder 1-0. Redan! Okej, jag spelar med de här, ja. Va? Nå! Ja, nu spelar jag med er. Men ni får fast bagge får ett långt mål. Nu blir inte någon mål. Sätt igång. Gula kastar. Ja, vi är blå. Vilmer, upp! Höjden! Kom, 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 kom! Vilmer, upp! Höjden! Kom, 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 kom!
redan 0. Redan 2-0. Edvin backar och röda börjar. Okej. Arvid! Jag tar. Nino! Aj. Nu går vi med på Arvid. Linus, lätta på! Edvin Lukas. Bra Linus! Jag tar, jag tar! Målspark! Ja. En på närmaste på. Bra Lukas. Och så kör du Edvin. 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 Ja, Matti. Röda. Jag står igen. Det är bra pojkar. Nej. Se upp pojka, Arvid kommer! Arvid! Bock! Ska du ha bock också? Linus är först! En gång bock! Varannan hoppar ni över och varannan mellan benen. Och så är du bredbent sedan där. Vad bredbent? Bredbent. Och så under. Och så under. Och så stannar du där. Och så under. Under. Så det. Och sen följande över. Varannan... No men Linus. No men. Kom då Lukas. Och så under. Under också. Under Lukas. Varannan under. Nej varannan Edvin, bara inte alla. Just så det. Kom bara och så över. Ja ja du får kom bara. Kom bara Vilma. Sen hur är det med det hederligt kakaravos lite? Är det någon som har varit på dansgolvet någon gång? Jag var i oavsett. Får jag se lite om ni skakar på rumpan och allting? Isä! Får jag se? Ja. Och sen det här nya dansen, hur var det nu så det man skulle göra? Hur var det man skulle göra? Ja, vi har ju isä! Och sen så lite till luften och sådär lite. Ja, sådär, sådär. Oj! Oj, oj, oj. Okej, nu går jag bara bort igen. Bra jobbat pojkar. Hej då. Bra, måste jag flyga igen. Kommer på TV ännu inte. Ja, det var bra jobbat. Kommer på TV ännu inte. Det var slut för idag, tack. Kommer på TV ännu inte. Det är klart att du kom på TV. Du var ju stjärna. Edvin. Tänk, han är yngst den där pojken. Och energisk som fan. Riktig energisk pojk, han blir bra. Bra träning. De var glad, det är huvudsaken. Nu ska vi gå och se på första lagets match. Den har börjat just så vi ska gå och titta på det. Tack för idag. Tack för idag.